Ja, välkommen tillbaka. Här så jag med bussen igen och som du precis såg med ett halvtaskigt intro för att det är slut med batteri i alla mina kameror. Så sitter turbon där. Ser bra jävla sportigt ut om jag får säga det själv. Som jag nämnde i förra videon så kommer den här videon vara... jag vet inte riktigt vad den kommer vara eller talat nu när jag påbörjar den. Men vi slösar som sagt lite tid innan buren dyker upp. Så jag tänkte att vi kan ju ta tag i dem. Typ, vi börjar med de största bitarna och sätter dit dem, AGO-systemet, eller up-down-pipe, vad man nu vill kalla det, systemet. Definitivt bland det största av dem, så jag tänkte att det kunde vara bra ställe att börja. Så vi ska göra det, vi får se om vi hinner med och göra någonting annat också. Jag ska beställa kylare och intercooler och grejer, så kanske vi kan kolla på någon festen till dem eller någonting, men... Vi får se vad som händer. Men AGO-systemet först. Så turbon var egentligen tänkt att ha på den här sidan. För att oljereturen sitter på den här sidan tråget. Någon har varit snäll nog och satt dit en sån åt mig. Men det var typ det enda som var värt på med att ha den på den här sidan. Det var att returen redan satt där. Allting annat blev väl jobbigt. Så om vi flyttar på den här sidan då. Ja, returen är alldeles för långt bort så att vi får göra ny. Vilket jag inte var alls pepp för, men det ser ut att vara ganska simpelt ändå så att jag övertalar mig själv. Och fördelarna blir istället att vi kan faktiskt få ner ett AGO-system ut under bilen. För jag tycker hoodpipe är... det är fan epa alltså, jag är ledsen. För på den här sidan då har vi, well, förutom bromsar vi inte vill koka. Och sen en styrväxel, eller ja, den är ju inte där just nu, men i framtiden så vill vi inte elda upp den heller. Och det fanns liksom, jag hade någon idé på drag och systemet typ upp i skärmen och ner ut på baksidan. Jag vet inte, det hade varit mycket, mycket meck. Så att det är till slut övertalade mig själv att det blir bara lättare att höra på den här sidan. För jag kan fan, här emellan, ja, nu syns det inte på kameran för det är alldeles för märkt. Men jag kan fan få ner en 4-tums downpipe där emellan, så mycket plats som jag har. Så att den sitter här nu. I ett redigt fäste, för att den här jäveln, det här är en HX55 och den väger säkert 20 kilo. Så att jag kan, det är inte någonting jag kan direkt ha hängandes i rörerna, speciellt inte på det här avståndet. Det är 20 kilo på en meter rör, det är ju, jag vet inte, när det guppar till, det är ju säkert flera hundra kilo med hävarmen eller något sånt där. Kommer bryta av alltihopa, så att jag måste montera den i karossen på något sätt och då, ja, ni såg ju mitt fäste så att flexar fortfarande lite grann, vilket är bra egentligen för att nu måste vi ha motorn som flexar oberoende ifrån chassit, vilket är lite awkward, men jag tänker att flexstrumpa här någonstans eller någonstans, det löser det problemet. Så jag har köpt rör, Biltema seriöst, de bästa AGO-rören, fight me. Så vi får väl hitta på någonting, men saker att tänka på. Vi har en generator som ska sitta här någonstans. Och så remmen kommer ju gå någonstans här, så vi måste försöka passa oss för den remmen som inte finns än. Och på den här sidan tror jag vi måste ner och tillbaka en bit och sen ansluta, för som sagt vi måste ha flexgrejen här. Och sen vill vi
också ha wayskaten här någonstans. Här kanske, eller på undersidan rörerna eller någonting. Oklart än, men det måste finnas plats för både flexstrumpan och wayskaten efter att båda rören har gått ihop. Så att det här kommer ju bli någon kringelkrok historia. Jag vet inte riktigt hur jag ska, vad jag ska göra där. Men, och sen blir det ju såklart inte lättare utav att jag har inte remmarna och generatorn här, så jag ser inte exakt vart de är. Så att som vanligt får man ju bygga efter ögonmått och erfarenhet och hoppas på det bästa. Så vad heter det? Jag ska ta bort den här kåpan här för att det sitter en remspännare i den. Och den här spännaren kommer inte användas för att den är lite awkward i vägen. I alla fall ska jag ta bort den här, så försökte jag lirka ut den här kåpan bakom vattenpumpen. Men det var inte vattenpumpen. Vad fan? Jag blev grundlurad. Jag har alltid trott att det här var vattenpumpen för att den har, vad heter det, gänge för vad jag antog var fläkten. Och sen, ja, remhjulet ser ut som det gör, så att jag bara antog att vattenpumpen, axeln gick igenom den här kåpan. Men vattenpumpen sitter ju här, han. Så att det här var ju, ja, det var ju spännande. Har man lärt sig något nytt. Jag ber om ursäkt för att det är lite dåligt slash sporadiskt filmat här. Jag har fortfarande inte hunnit vara hemma och ladda kameran ordentligt, så att det blir lite grann som det blir just nu. Men om vi lägger det åt sidan och så kollar vi bara på hur jävligt coolt det ser ut just nu. Hä? Fy fan. Så den här sidan är relativt simpel. Det enda som man ska ha i åtanke är då att vi inte ska gå rakt genom remmen. För det ska gå en rem här till generatorn. Generatorn ska sitta här bakom. Och det borde inte vara något problem. Vi måste för övrigt ha typ världens kortaste multirem här emellan. För det är bara veven och generatorn. Eftersom jag tror att det var vattenpumpen, inte var vattenpumpen. Även de bästa gör fel, okej? Okay? Det är lite nära till det här remhjulet. Jag får in fingrarna emellan, men inte mycket mer. Jag vill självklart inte ligga för nära, men samtidigt vill jag inte komma ut för mycket heller och ta all plats av kylan och grejer. Så att det är som vanligt, får man kompromissa. De här ska ju lindas och sen funderar jag på om jag kan göra någon typ av heat shield eller någonting som jag sätter i de här som bara en plåt eller något som går ner emellan. Eller om jag gör en lös plåt som jag sätter med typ slangklammer eller någonting runt röret sen när jag har lindat det. Ja, vi får se. Så att den här behövde göra någon jävla kringelkrok och ta sig tillbaka och sen ansluta innan. Och jag tycker att under omständigheterna så blev det här ganska bra faktiskt. Det ser hyfsat sportigt ut. Jag måste justera lite grann, så jag klipporna är väl inte perfekt. Men i det stora hela så blev det ganska bra. Och sen väntar jag på att få hem en flexstrumpa här emellan. Och så ska vi göra en fläns och en liten rörböj och sen en flexstrumpa här emellan. Boop! Det är klart. Så just nu väntar vi på flexstrumpan här för att göra klart den här biten. Och sen då måste jag beställa lite grejer till den här biten också. Jag tror jag ska göra downpipen i alla fall. Så att vi kan sätta dit wastegaten också. För den ska ju, den kommer bli lite awkward också. Just nu ser planen ut att sätta den typ här uppe någonstans kanske. Men vi vill ju inte ta i huven heller, så att nja, vi får se vad vi hittar på. Ah! Jag måste komma högre upp. Jag ser ingenting för lågorna eldar upp mig.
Hej. Jag är lite less på att stirra på min arm när jag redigerar. Om jag är lessbare, då är ni också förmodligen lessbare. Så att jag tänkte vi provar någonting nytt. Så att ni får se till om ni vill ha tillbaka bara min arm eller om det här är bättre. I alla fall, paket idag. En ordentlig flexstrumpa som jag kan lita på och inte tänka fransa isär sig och sugas in i turbon. Så jag tänkte vi ta den här. Och sen tar vi en av mina överblivna pie cuts som jag gjorde. För att få lite mer vinkel på det hela. Och sen då sätter vi det här någonstans. Typ något sådär då. Och sen då gjorde jag en French Turbon. Inte så snygg just nu för jag har inte min Dremel hemma. Men tillräckligt nära för att kunna sätta lite drör i alla fall. Gör vi någon böjlig grej här emellan. Och sen... Sen då är det dags att lista ut någon wastegate historia också. Men... Jag tänkte vi börjar med det här och sen tar vi titt på hur jävla coolt det är. Och sen bygger vi mera. Så jag fick en liten böj på själva flexstrumpan här, men problemet är att hålet in till turbon är för det första inte 2,5 tum och det första är inte runt utan det är fyrkantigt. Men så hittade jag en liten bit 3 tums rör som jag bara pressar ihop i på bänken så att den blev oval. Och sen nu får jag väl skära ut. Får jag väl snitta den lite grann och trycka ihop den så pass att vi gör en, vad ska man säga, en egen liten adapter ner till 2,5 tum. Så att jag vet faktiskt inte riktigt vad rätt lösning på det här problemet hade varit. Speciellt inte under den lilla plats vi har. För vi ska ju också ha dit, vad heter det, wastegaten. Måste ju sitta i princip så nära som möjligt för att kunna ta sig här emellan sen. Whoop. Så att, ja. Inte helt lätt att lista ut allt det här. Så här ser det ut just nu. Den här anslutningen blev väl... Han blev väl inte 100% tycker jag. Han funkar ju definitivt. Och det var ju ganska simpelt att göra. Men jag vet inte, det var väl inte... Jag vet inte det snyggaste kanske, men jag vet inte vad... Jag vet inte vad alternativet hade varit, så att... Det är typ den bästa idén jag hade. Lite svets på den här, lite extra slip kanske. Ser han väl respektabel ut i alla fall. Och nu ska vi kleta dit wastegaten. Och så tror jag faktiskt måste svetsa den här ordentligt på, åtminstone ovansidan. Annars måste jag försöka komma åt där sen medan jag sätter dit wastegaten, vilket kan bli problematiskt. Så att det är bättre att göra det nu. Men i övrigt så tror jag det där blev ganska, jag menar rent allmänt blev det ganska bra tror jag. Så först och främst hittar wastegaten hem till slut. Det här är typ perfekt ställe för den för att det är liksom i flödet och så hopp. Så att det är väldigt, ur effektivitetssynpunkt så är det här väldigt bra placerat. Och så fick vi hem lite fyrtumsrör idag så att nu har vi även en downpipe så, och sen någonting som wastegaten kan gå in i. Jag var lite sugen på att göra screenpipe från början men jag kan inte dra den neråt. För att det kommer vara en massa saker där som jag inte har just nu, men ni kommer få se sen. Så att det hade varit jävligt bökigt att dra neråt. Jag kan inte direkt dra en under det här röret, för då kommer jag ut in i däcket. Jag skulle kunna lagt den uppe på röret och sen... Ja, jag vet inte vart. Ut genom skärmen där bakom kanske, men det hade varit det var en jävla massa jobb. Och som sagt så hatar jag hoodpipes, så att det är absolut inte rakt upp genom huven. Så det vi ska göra nu, det är först och främst ska jag ta ut hål i rör här så att vi kan punkta dit den här rörbiten. Och sen ska vi sätta dit lambda-muttern. Och sen
Efter det då jag tänker inte engagera mig att göra resten av augustemen för att det är lite overkill just nu känns det som. Så efter det då är det bara en himla massa svetsning som står på att göra listan alltså. Det säger jag helt klart inte är fram emot, för det är inte så här kul att svetsa faktiskt. Här har jag varit ett perfekt tillfälle för en tigg egentligen, men jag har bara en skraptigg och jag är inte ett superstort fan av att använda den. Så att det blir mig racing hela vägen här. Som tur är ska ju allt det här lindas in, så att det gör väl inte hela världen att det är lite extra kött på svetsarna antar jag, men fortfarande. Så jag ska fixa till det där då, och sen svetsa så mycket jag kan i bilen först innan jag plockar ut det. Utifall att det vill. Ja men så, nu är det äntligen avslutat också. Det blev ganska hyfsat i slutändan. Som sagt, jag önskar jag hade en riktig tigg. Bara för att, inte som sagt, det tänker jag spänna roll för att jag lindar allt det här så det kommer inte synas ändå. Men det hade ju varit lite coolare med en riktig tigg. Speciellt insidan, den här pie-cut-delen, den är... kunde varit snyggare om jag säger så. Men i stora hela så gick det ju hyfsat. Jag gjorde bort mig på två saker, eller... en och en halv sak, tänker jag säga. Så först och främst, halvan drog sig ju något tragiskt, förmodligen i den här biten här. Så att när jag skulle skruva tillbaka första gången, då var den här sidan 2 mm av, eller något sånt här, 2-3 mm. Så att faktum är att jag var tvungen att kapa snitt i den här svetsningen, så bryta till det så att det gick till sig och sen då svetsade jag ihop det igen på plats. Så jag hade ju räknat med att det skulle dra sig, det var därför jag svetsade så mycket jag kunde på innan jag tog löst ens, men det dög tydligen inte. Så att, och sen riktiga misstag jag gjorde, det var i undersidan wastegaten så sitter tätringen som tätar mot ventilen. Den centrerar också wastegaten på undersidan. Och den ringen hade jag inte här för att det är sjukt trögt att försöka trycka ihop den här för att samtidigt försöka få på klammer och grejer. Så att jag tog bort den för att kunna lättare få av och på. Men då centrerar han ju inte emot fransen. Så att det insåg jag ju innan jag började hilsvetsa, så att jag var bara tvungen att lossa på punkten jag hade här nere och så i princip sätta dit. Så att jag tog bort fjädern här inne istället och så satte jag dit ringen för att den skulle centrera och sen då skruva ihop han, så bröt han till det här, så svetsade jag med det på plats och sen var det fine. Så nu är det inga problem. Till och med så lyckligt att jag kommer åt alla bultarna med wastegaten på plats. Oj, kamera, fokus. Och det är lite sportigt, speciellt den här inne. Kan man tro att det inte går att komma åt, men det går att komma åt faktiskt, skruva åt. Och downpipe-biten är inte mycket att snacka om egentligen. Enda som jag såg till att göra det var lambda-muttern. Jag satt den pekade in bakom motorn bara för att försöka gömma kablarna och lambdan och grejer så att det ska se lite mer rent ut. Så det är en 4-tums downpipe och sen vet jag inte om... är det för mycket att gå från 4 till 3-tum för resten av bilen sen, eller bör man hålla sig till 3,5 eller något sånt här? Det är som lättare att få tag i 3-tums grejer, det är bara åka på bästa biltema och köpa, men de har inget 3,5-tum så att... Så jag har ingen aning om hur lång den här videon är, men om den är lagom lång så då tackar jag för mig och sen då hörs vi nästa gång. Är den inte det, då kommer här en förmodligen påkristrad och relativt orelevant bit utav någonting helt annat.